Varje dag skriver man historia, och en del av våra berättelser eller historier finns skrivna, en del är fotograferade, en del finns på film. Vi ska idag kommentera och försöka blåsa lite mer historisk bakgrund till filmen om Leksand, eller Leksands filmen som kallas i, här i trakterna, eller Hemingens poesi och prosa. Jag ska få hjälp från Roland Andersson, som jobbar på Leksands kulturhus med antikvariets frågor, och Lars Jonses, som jobbar på Dalarnas museum med bygdefrågor. Vi har många filmer, Roland, i vår arkiv på Leksands kulturhus. Ja, vi har ju, och det var ju framförallt på 1930-talet som man började filma, dokumentera i bygderna här runt omkring, och speciellt då i Djura fanns det en Sven Florén som var förskollärare som tog upp en del intressanta filmer. Han samarbetade med Hembygdsföreningen i Djura och började dokumentera, och främst så var det ju naturahushållningen, för den var ju på utgående då på den här tiden på 1930-talet, som man ville spara för framtiden. Och just att man kunde spara det med rörliga bilder var ju fantastiskt då, för att på 30-talet så hade ju också filmkameror blivit mera lätt åtkomliga, och så att man kunde börja filma. Vi sitter igen av Leksands två biografer. Folk startade väldigt tidigt den här biokultur, eller sysslade med biokultur. Svea Salin är byggd 1907 och Visir är byggd 1956. Varför är folk så intresserade för film här i trakterna, Lars? Ja, det är att man har kommit hit och filmat väldigt tidigt, redan i början på 1900-talet, beror ju också på att Leksand blev en sån känd turistort. Så man kom hit från hela Sverige, andra länder i Europa och Amerika, och många hade som uppgift att då filma besöket i Leksand. Och det finns flera exempel på det, vi har ju flera i arkivet här i Leksand, men man kom också hit till exempel från Nordiska museet för att göra dokumentation av seder och bruk, och det gjorde man redan på 1920-talet. Vi kan ju också nämna att den gamla bion Svea är ritad av en väldigt fin byggnad, den ritad av konstnären Gustav Theodor Wallén, som vi kommer att se i filmen. Medan den här Visir, här där man visat film i 50 år, den har ritats av Åke Sjöman. Och båda de här biograferna har ju än idag ett stort kulturhistoriskt värde som byggnader då, och interiörer. Mm, ja. De är väldigt väl bevarade, så att på det viset har man ju slagit vakt om biokulturen här i Leksand. Folk här i trakterna är väldigt medvetna om sin kultur och tradition. Och jag tror väldigt stolt över den här. Och det finns många väldigt fina inspelningar om hantverk här, om Leksands liv och sånt. Vi har den här gyllene 30-talet. Vi har också tidigare inspelningar från 1910 och 12 och 14 och sånt. Men gyllene tider är 30-tal. Vi ska nu köra en film om Leksand. Och ni två ska kommentera lite mer filmen. Filmen som vi nu ska få se. Vi har Per Johannes här på bild. Ja, han kom från Rönnes by i Leksand och var i många decennier en mycket välkänd person i arbetet för hembygdskunskapen och hembygdsgemenskapen. Han var lärare i Uppsala, men han fanns ju här på somrarna och hade sitt finger med i mycket som hände. Filmen är inspelad 1936. Och det är ju Leksands hembygdsgemenskap som står bakom det. Och det är Per Johannes som naturligtvis är den drivande motorn i det här, och han är ju också ordförande i hembygdsgemenskapen i den här tiden. Så att allt jobbet har ju Per Johannes gjort, kan man säga. Ja, den här filmen visar väl alldeles utmärkt hur man skulle bygga det moderna
Sverige på hembygdens grund. Och just det här året när filmen spelas in så händer det väldigt mycket. Per Johannes är drivande i arbetet med en bok som heter Vår chocken också. Och man bildade Leksands hembygdsgemenskap och hade hembygdsaftnar. Och naturligtvis så fanns det en romantisering av hembygden. Det är ju en hel del vi inte får se i den här filmen också. Filmen fick en bearbetning 1977 när Ljudek har lagts och kommenterats. Från ursprungligen 35 format krympte filmen 77 till 16 format. Idag visar en tvättad och fin digital kopia. Mm. Här ser vi just de här bosättningarna längst ytterst i kommunen. Var det skinn, Sörbertilsbo och just bodarna åt varsitt håll. Båda de är ju riksintressen än idag. Alltså det är ju väldigt intressanta fäbodställen som har, fortfarande har byggnadskulturen bevarad. Då. Och som vi såg på kartan där så är det ju Leksands socken som filmen handlar om. Och det kommer en del utblickar över Siljansnäs och Ål, men i alla fall Ål gjorde en egen sockenfilm. Numera ingår ju Siljansnäs och Ål i Leksands kommun. Här citerar jag ett par rader ur Karlfeldts dikt. Ja, här är det lite naturbilder vi får se som handlar om den tidiga kolonisationen. När vattenvägarna var viktiga när man drog upp hit. Ur gruvan vid Slättbergs gruva så bröt man nickel som ju är intressant bland annat för rostfritt stål. Det fanns ett nickelbruk i Sågmyra, men det här försvann på 1800-talet och sen har bara förekommit provbrytning. Och urklitt här nu som står en ättestupa där, det är ett stort bronsåldersröse som ligger på toppen där. Och bronsåldern fanns ju i princip inte här som företeelse då, men det var i alla fall ungefär 1000 år före vår tideräkning när man ser tidsmässigt. Och här är en utblick uppifrån Tällberg som vi ser just nu. Och den välkända Leksands kyrka med lökkupolen från tidigt 1700-tal. Det här är lite tidstypiskt också, att man måste få med den tidens drivande krafter i politik och i socknen. Och en sak man kan säga i alla fall att de hade stor kunskap om sin socken, om sin kommun. Intressant att notera här att man spelar bandy på 30-talet. Ishockeyn slog inte igenom förrän senare. Nej, man började precis då i och för sig faktiskt, men det är sant att genombrottet kommer senare. Här är turist Karlsson då. Och det här var väl på paradplatsen som man spelade curling. Fotboll på Siljansvallen som anläggs och invigs vid den här tiden. Men man hade idrottat på den platsen kanske ett eller två decennier redan då. Den första äger rum i Ulvi och här ser vi några sviter utav anslutningen. Både utav ungdomar som åker skidor och mängder utav folk som tittar på. Idrotten och kommer ju på bred front här på 30-talet faktiskt. Och är ju viktig också för folkhälsan och rekreation. Och här är det skolavslutningen då, just uppe i Lindbergs skola. Och en av de många byskolor som fanns förr. Och än idag så är ju en del byskolor kvar i bygden här. Man försöker slå vakt om det, att skolorna ska finnas kvar. Ja, och anledningen till att prosten Sven Lindberg är med är för att kyrkan var ju huvudman för skolorna på landsbygden ända fram till efter andra världskriget. Lite högre utbildning hade man också i Leksand från 1919 tror jag. Så att det ser vi exempel på examen här.
Det är vilken glädje och folk glädje i den här energi som ungdomar har med sig. Ja, och det speglar ju framtidstron här på 30-talet. Framtidstron ser man här också när man skulle räta ut alla vägar. Titta här, vägskälet mot Siljansnäs vid Åkerö och Heden. Och vägen upp mot Heden nedanför Åkerö. Och Leksandsbron som invigdes 1925. Gustav Vasa just har gått in under på väg ut mot Siljan. Det är ganska, den framtidstron och på hembygdens grund, det är lite typiskt för svensk film också. Den här tiden. Inte minst Edvard Perssons filmer. Ändå så går man ju här långt tillbaka i tiden. Man vill ju skildra också hur man bröt bygd och de här öppna, fina åkerlandskapet som vi har här i Häradsbygden. Och här har vi ladulandskapet på sjöbotten som var väldigt speciellt. Och det har vi också på senare tid försökt att rädda de få lador som är kvar än idag. Så att ett 40-tal lador finns det kvar. Det fanns över 400 tidigare. Här går vinden vackert genom rågen. Det här kan man ju fortfarande se i Leksand där jordbruket fortfarande är betydelsefullt. Och sen var det här också som var viktigt på den tiden, att man försökte rädda åkermarken. Och det här är ju dragsängarna som låg väldigt lågt och som svämmades över på vårarna. Och man hade ett stort invallningsföretag här på 30-talet. Den här vallen kan ni fortfarande gå på, men det är tyvärr den där marken igenvuxen. Helt igenvuxen. Ladorna finns ju inte kvar där. Så har vi den gamla hackslogen som i tidigare århundraden var viktig. Man tog ju vara på varenda grässtrå som fanns ute i markerna. Och här ser ni, de är direkt klädda för att visa det äldre dräktskicket i Leksand då, som man hade för när man, även när man arbetade till vardags. Men redan då så började hackslogarna läggas ut. Och här har vi, man släpper unghästarna på bete i Falsbjörken. Och det är ju en sed som man fortfarande håller på med idag och som brukar vara en stor uppmärksamhet kring när man släpper hästarna på våren. Jag tror det är de största sammanhängande betesmarkerna idag. Sen är det lite andra, här går vi igenom nu inom jordbruket. Man sprider dynga och sen är modernare då på den tid, 30-talet, när man är dyngspridare. Och sen har vi en sladdharv här, den gubbe i Hackmora som visar hur man harvade marken med häst för då. Det är just den här tiden moderniseringen av landsbygden tar fart och det visas här genom den här epatraktorn som ofta förekom i Dalarna här på 30-talet. Och här har vi också det urgamla sättet att så. Ni ser gubben är hur han tar ett steg vid varje kast för att man skulle mäta in ordentligt så det blir jämnt sått. Och såningsmaskinen som efterträdde handsåningen. Och det här är vi också på åkrarna som ni ser i Häradsbygden. Det är väl närmare Mjälgen där och en rockar ser man där också. Vallisolov. Här är vi dock i Västanvik. Ja, det var det. Smörkärning, ja, för hand. Det var Lindbergs mor i Västanvik som tjänade smör för hand. Man vill gärna få med hela socknen i de här. Och det modernare andelsmejeriet som låg längs Norsgatan i Noret och Håkansson heter han tror jag som skötte verksamheten där. Lades ner på 60-70-talet tror jag. Och det känner du igen, det här Lindfolk i Ytterhemo som visar hur man slog efter gammalt och att Karl gick först och slog och sen kom kvinnan efter och gjorde små kärvar utav säden. Och de bedriver fortfarande jordbruk i familjen.
Och sen kommer självbindaren då när man mekaniserade den här proceduren. Det är fortfarande så då att man bara binder ihop kärvarna på åkern. Och sen själva tröskningen får man, gör man, kommer att visa strax då hur det gick till. Tröskverken fanns ju inte på den här tiden utan det är en senare uppfinning. Och här ser man hur man breder ut kärvarna i på logen. Och det här är vad i Tibble, stormatslada i Tibble ska det här vara. Man förbereder för själva tröskningen som utfördes med såna här slagor. Och det här är ju en metod som har flera hundra år på nacken. Och det höll man på med in på 1900-talet tills det efterträddes då att man fick tröskverk. Och här när man har slagit kärvarna så skulle man skovla ut sädeskornen här så att man kunde sprida agnarna, få bort agnarna från själva kärnorna. Och här ser ni tröskverket då. Och det här är uppe i, det är Backlunds uppe i Vargnäs som det här är inspelat. Drivs nog av någon traktor där som vi ser till höger i bild. Där kunde man ju flytta omkring mellan gårdarna. Ja, men... Och här efter gammalt hästen i arbete när man drev timmerskogen och det moderna på den tiden när lastbilarna började komma. Och nu är vi snabbt som ögat i Laknäs håller på med tegeltillverkning. Laknäs var ju känt så gammalt så det fanns många tegelbruk där. Och det här finns faktiskt kvar än idag, just den här hästvandringen och tegellagdan bakom där. Och man gjorde ju kakelugnar där också. Ja. Och här ser vi hur det bearbetas. Och här var det var ett väldigt handarbete från början. Varenda sten skulle för att sedan formas i de här tegelformarna. Första gången man gjorde tegel i Leksand kan ha varit på 1400-talet. När man byggde tornet på kyrkan. Idag finns ju inte riktigt tornet kvar. Men teglet är gjort här i trakten förstås för 600 år sedan. Ett exempel på moderna... Bäck Daniel, han var ju en driftig entreprenör på den tiden och här har han tagit sig för att modernisera även tegeltillverkningen. Han höll på med mycket annat också. Det här låg ju här i nästa. Då är vi på besök i Gränssocken. Den gamle roliga skomakare Johansson. Ja, i Noret har det ju funnits hantverkare, även fast hantverket var reglerat på landsbygden fram till 1800-talet så... var just i Noret som det fanns en rad olika hantverkare från 1700-talet och framåt och skomakare fanns det flera. Sterners, de höll ju till på Hantverkargatan mitt emot nuvarande Allansport. Så har vi hemslöjden som startades av Ankarkronan 1904 och den ursprungliga hemslöjden här den låg ju där turistbyrån är idag mitt över vägen där nutida hemslöjden. Det kan vi se nu då. Ja, vi ser det är Anna Kvist, Karin Bortas, Rut Bröms och Albertina Hagström som tar emot då alla flitiga kvinnor som satt ute i gårdarna och vävde och allt möjligt som man lämnade in på kommission och sen till försäljning. Ja, här är det kvinnorna som styr och ställer, men det var ju också män som var delaktiga i hemslöjdsföreningen och i möbeltillverkningen och smide och... Det här blev grunden till flera företag som fortfarande idag är verksamma i orten. Allt jämt liksom på den tid då filmen spelades in. Sockendräkten i ära. Och nu är vi i midsommartid i Västanvik. Det är blomplockning för den blivande majstångsresningen i byn. Och det, var ju, det är ju då som det fortfarande är idag att man reser majstänger ute i alla... byar. Det är en tradition som jag tror att man har koncentrationen i Sverige just i Rättvik möjligen, men framförallt i Leksand faktiskt. Ja, de här bilderna skulle man vilja se i färg. Och det fanns ju färgfilm på den här tiden, men det var ju dyrbart.
är ungdomar som är ute och ror. Vi vet inte riktigt var det är någonstans, för det framgår inte riktigt av bilderna. Det här är verkligen hembygdens poesi och prosa. Men nu är vi faktiskt i Styrsjön. Flickor som ror i vassen, där sitter en flicka och spelar gitarr och sjunger i rodbåten. Eller strax så ser vi Styrsjöbo i bakgrunden där. Det här är också så typiskt på 30-talet att man filmar såna här scener lite romantiserat vackert, och man är uppklädd i sina dräkter. Ja, tidigare hade man fotograferat. Och här kommer folkdanslaget. Ja. Vi ser ju, där Johannes nämner ju flera här, Erland Lindell längst fram från Örebro, Iskalle från Tibble ser vi, och Nils Axel, ja. Erik More över mig också, va? Ja, och Sparv Nils, den fjärde spelmannen. Idag är det Anders Tull som leder folkdanslaget, som fortfarande är livaktig. Spelmännen som ackompanjerar dansen är Erik More, Sparv Nils, Nils Axel och Nils Karl. Och här är det Plocka rönnblad i Heden. Det är Kersti Wallin som är med där. Och där är en liten damm. I Heden så finns ju flera dammar. Från, tidigare. Några traditioner som värnas. Det är inte många scener från centrala Leksand och från Noret. Det här är faktiskt några av de få exteriörscenerna vi har. Det är från Majsångsplatsen, och vi ser ju gamla bron där i bakgrunden över till Åkerusidan och timret nere på älven. Och här är det så mycket folk, och det här var väl bara några år senare man flyttade till Samhällsgropen. Ja, 1939, och det var väl mycket polisen som krävde att man inte kunde ha sånt här folkliv mitt i som blockerade vägen. Nu är vi tillbaka i Västanvik. Ja, just det. Nu är det klart för Majstungsresning där. Och här är det Lindberg som leder den, va? Där ser du Lindberg bakifrån. Och sen har vi kyrkbåtsrodden, som är ju en viktig tradition här i Leksand. Och den vill man också visa upp naturligtvis i den här filmen. Då det är tre båtar här som man har, som är med, och de ror efter älven. Och i det här fallet på filmen så ror man fram till prostbryggan för att gå i land där till kyrkan. Men det är inte det ursprungliga landningsstället för de här båtarna förr i tiden, utan man landade faktiskt i Noret när man kom efter älven upp söderifrån. Och från byarna kring Österviken och från Näsbygge, Fjärding, så då landade man borta i Barkdal och vid Stora Sten. Ja, det här var ju ett skådespel som turister hade kommit till från hela Europa för att se på 1800-talet. Men det upphörde i början på 1900-talet, men sen var Per Johannes som ung själv med att dra igång det här på 20-talet lite försiktigt. Det var Rönnäs och Grytnäs som ibland rodde i uppvisningssyfte då till kyrkan. Och sen kom ju tävlingarna på 30-talet. Ja, just det. Så att det är väl precis efter det här som man börjar med 1936 faktiskt. Ja, är det. Samma år som man börjar med kyrkbåtsrodden och tävlingarna som man håller på med än idag. Mallresning och kyrkbröllop. Det förekommer ju fortfarande. Inte så ofta, men det händer att man ser en malla. Här har vi dåvarande storspelmännen som behärskade Dalarnas låtar och spelade i radion nästan varenda år från 1925 och framåt. De var ju kända över stora delar av Sverige faktiskt. Du skulle nämna vad de heter också. Ja, det är ju bröderna Karl Ole Gudmundsson, det är Jönses Kalle och det är Anders Jones. Och sen såg vi där
det här brudparet och i den här föreställda brudgången är ju Nils Ingels och Kerstin Marin. Och det här Leksands brudgång, det är ju ett motiv som finns en gammalt och åter målat på dalmålningar också. Du, vem var han som gick först där? Det är spögubben, va? Ja, det skulle det alltid vara. Var han som vaktmästare? Ja, i kyrkan, ja. Det urgamla, vackra begravningsskicket. Att bära de döda genom kyrkrindarna. Just det här är inte ofta det förekommer idag, men jag har själv sett det. Det tillämpades. Att man har burit in den döde från kyrkvallen och in på kyrkogården. I det allra närmaste. Det här känner du? Ja, Myra Anders i Hedenström i Heden. Han var ett geni. Han sitter med en liten svar faktiskt. Sen är vi i Skever, det går fort undan, i liebruket där. Det var ju berömt på sin tid för sin kvalitet på lierna. Liesmidet där, det var igång från 1887 till 1942 faktiskt. Sen blev ju efterfrågan på liar mindre och mindre så att man la ner verksamhet. Ett av de allra sista åren som det förekom. Det är ju fint. Det är Viktor Horn som var den legendariska liesmeden där. Jag skulle säga att det är fint att man har gjort sådana här interiörscener. Här, Kock Anders, han sitter faktiskt där man idag parkerar bilen när man ska till Hemköp och handla. Men det huset är ju borta, det är på Hantverkaregatan. Vi har ju inga exteriörer här. De här scenerna, men väldigt fina interiörer. Eller ja, scener från hantverket. Det fanns flera andra kopparslagare i Leksand. Som mest tror jag kanske tre var aktiva samtidigt. De andra som var populära och höll till i Noret, det var ju Redins nedanför det som kallas Udden. Nära vattnet låg deras kopparslageri och det fanns kvar där ända till slutet av 60-talet. De hade försäljning på Norskakan. Och bredvid där låg Torbergs media. Ja, just det. Så att den här delen av Noret var en plats för hantverk och småindustri. Långt fram här på 1900-talet. Det kom till stället för det var väldigt inklämt där. Ja, men det var sådana mark som man inte har användning för egentligen. Här är bröderna, ja, Bröms, ja, Fredrik Anders Bröms. Jag tror de höll till i Liseby. Skinnskräddare skulle du nämna att det är. Ja, skinnskräddare förstås. Skinnskräddaren som kvinnorna använde vintertid i Leksands dräkt. Förutom det gamla skinnskrädderiet till dräkten så gjorde man även nya pälsar. Och jag också ja, det ser man här. Och här provar han en på Rasmus Erik och det syns att den sitter bra och är väl gjort. Det fanns ju även de som garvade här i Leksand, Evin Norsbro till exempel, Kullgrens garveri. Och Sterner köpte in hudar från andra platser i Sverige. Och de höll som sagt till vid Hantverkaregatan. Sen byggde de en stor ny fabrik på Hagagatan och det håller, där håller ju kommunala förvaltningar till idag. Men det var på 50-talet. Men en skokris som drabbade Sverige drabbade även dem. Men Fredrik står här och belåten konstaterar att det var prima skor som han skickade ut över landet. Norsbro stenugeri, det började med när Norsbro sågverk
var i arbetskonflikt på 20-talet, så hittade de på det här med stenindustrin och tog hit kunnigt folk från Bohuslän. Och det blev till slut två stenhuggerier här i Leksand. Och de sålde gatsten till många platser i Sverige och blev också duktiga på gravstenar. Och det fanns fin granit i Åsledsberget, Igerberget och i Hälla till exempel. Och den var svart eller grå eller röd. Och stenhuggeriet finns ju kvar här. Det finns kvar här idag, ja. Uppskattat och är så än. Vi ser här den ungefär... Och du infattade fönster, det har varit stort behov av här. Ja. Eller tid, eller långt in på 1900-talet. Ja, det blev ju särskilt populärt i början på 1900-talet. Med turisterna byggde sina sommarnöjen, ville gärna ha. Och Stenback blev specialist på det. Och han höll till på Hantverkargatan tidigt. Här ser vi honom. Men de flyttade ju sen till Åkerö. Den byggnaden finns inte kvar. Nu är vi uppe i fäbodarna igen och det är Finnaråsen först. Och sen är vi i ljusbodarna. Båda de fäbodställen är fortfarande så kallade riksintressen idag. Alltså där fäbokaraktären är kvar och man har ju just på ljusbordarna djur varje sommar. Men det har ju varit ett väldigt stort turistmål. Har fått många stjärnor i Guide Michelin. Och de här gamla gärdsgårdarna här som ska finnas efter Nötgatorna, de håller vi i liv i fortfarande ljusbordarna. Fäbolaget där har fått bidrag ifrån länsstyrelsen just för att kunna vidmakthålla de här långa sträckorna med gärdsgårdar. Ja, eller hur, Lars? Ja. Du har ibland sett till att man skulle få pengar. Jag råkade själv vara inblandad i det. Och ja, det är fint att åka dit på sommaren. Och här ser vi så typiskt det var då när vallkullorna var ute och vallade djuren och samtidigt hade stickningar på gång för att man skulle hålla, man fick inte, man måste arbeta hela tiden med något. Och det här finns väl kvar där? Ja, det är där man ställer mjölken på kylning då. Det finns kvar fortfarande i ljusbordarna. Så några scener från Brödbak, likaledes uppe i ljusbordarna med de som var där då på sommaren. Det är Hubak Johanna och Hubak Mor och Karin Åkerblom som håller på att baka bröd. Tullt. Men du, hur var det? På ljusbordarna bodde de kvar länge där på hösten också? Ja, det har de gjort. För det var ju ett sånt ställe där man hade ordentliga stugor som man kunde bo där även när det var lite kallare årstid. Nu är vi i Urklitt ut ovanför Västanå. Det var där vi såg förut också där bronsåldersröset finns. För nu kommer det lite utsiktsbilder här inom socknen. Se, det här är över Insjön. Det här är från Bastberg. Så inte vi liksom ljuger här nu. Och från Rishorn. Det är över Tällberg och Siljan. Och här har vi från Västberg mot Sörbärsäng. Från Ulvi. Och här är från Sjugare över Blimmen och Bärsängsbackar. Och här är tvärtom då, det är från Sörbärsäng mot Västberg. Och nu är vi i Tällberg, eller hur? Jo. Nu känner vi. Ja, och nu går det snabbt. Det här är från... Det var Käringberget. Ja, just det. Vi ändrade där nere. Käringberget mot Sundsnäs och Fornby. Och sen var det Käringberget mot Lima. Och här är det mot Noret och Limsjön från Käringberget. Där ser vi Limsjön. Ja. Och Tibbleberget i bakgrunden där. Och här är det från Hackmorkull som det står där. Mot sjön Sågen och då är vi på gränsen mot Sågmyra och Fördö kommun. Och här är det Bjurkärn. Ja, utsikten var så viktig för man skulle lära känna sin hembygd. Precis. Och så är vi i Rönnes och där ser vi då älven Insjön och mot Årbygden. Kanske hemma hos Per Johannes fädernegård. Just det, och här har vi en av de gamla bymiljöerna, Mjälgen i Häradsbygden. Och så har vi byn Ulvi från
på andra sidan älven, det heter Michelsudd, längst ut på Häradsbygdslandet där. Och Källberget som det står här, Bygatan, och där kommer Jobbsberg gående i Björkalen. Och Jobbsberg, han vet ju vem det var, Lars. Jag tror han var en duktig träsnidare, snidade figurer. Snabba ryck, nu är Leksands Sparbank och målning av Sam Udin där, grundarna för Sparbanken. Det är lite viktiga gubbar igen. Axel Torell som kom hit från Bohuslän och blev landsfiskal och hade tidigt sparbankskontoret på fickan, kan man säga. Han hade många förtroendeuppdrag. Per Maritz till höger och Storerkers till vänster, va? Ja, så den enda tjänsteman var Johannes Norlin. Som var kamrer, Johannes Norlin. Ordförande var Storerkers. Och direkt har man när man tar ut pengar i sparbanken. Per Maritz. På den tiden var ju öret värt något. Så har vi konstnärer som kom till Leksand. Stenberg, Emerik Stenberg i Ulvi, Axel Munthe, Hildasholm, Erik Axel Karlfeldt, Fugare, Sångsgården. Och Gerda var väl med där på en bild, tror jag. Här har vi Gustav Theodor Wallén på Åkerö som började med sin högstuga där. Redan tror jag på 10-talet, men den tog väl några år att färdigställa. Ja, färdigställd på 20-talet. Och Hugo Alvén, han hade just då flyttat in i Läckatgården i Tibble, som de här bilderna är från. Han kom ju senare att få en egen gård vid älven. Han bodde på flera platser i socknen. Tällberg slog han sig först ner. Ja, precis. Sen hamnade han i Åkerö och sen Tibble. Han var ju Tibble först faktiskt, en sväng också. Vi hade också David Textrum med Sunnanäng. Som blev kvar i hembygden. Han var ju en bygdens son som de berömmelse. David Textrum till exempel i följande också är. Här är vi Sam Udin. Sam Udin har då sina Blomberskolan i Tibble. Eller sin ateljé. Han här stammar från Rättvik. Ja, hans far kom ju från Rättvik då. Sam Udin den äldre. En ursläkt i Vikavien. Det är också längre tillbaka fanns dalmålare. Och så har vi en ättling till dalmålarna. Kers Lars i Lima. Som här studerar majstångstolpe som han har designat. Ja, han målade ju flera interiörer i början på 1900-talet, bland annat på Nordiska museet. Här sitter Rickard Eron, han var ett tag riksdagsman och annars kamrer tror på sågverket i Norsbro. Det är kommunalnämnden det här, va? Ja, det är viktigt att få med när man ska skildra socknen förstås på den här tiden. Och så Maritz som ordförande, Linge håller ett anförande här. I kyrkorådet har vi också där. Inte många kvinnor vi ser i bild. Nu är vi i kyrkorådet. Som ordförande både i kyrkorådet, i kyrkofullmäktige och i skolstyrelsen. Vars medlemmar vi ser samtliga av dessa har gått till sina fäder efter välförrättade värv. Och så är vi på Jonas Massmuseum, eller Leksands etnografiska museum som det hette från början, i Lisselby. Och han började bygga upp det 1899, Jonas Mats Persson. Och föreståndaren här är Kockmor och sonen Jonas Anders som var tillsynsman. Han är ju, var ju också fotograf och vi har ett väldigt stort fotoarkiv efter honom i Kulturhuset. Och Anka Kronasolen,
uppe i Tällberg. Ankarkrona hade ju dött några år innan den här filmen kom till. Här ser vi då Spegelanna som var vårdarinna där i början på 30-talet. Och det kom ju till 1910-11 som Ankarkrona byggde upp det. Det ligger ju kvar på sin plats, men Jonesmans gård är flyttad till Noret. Ja, just det. Den låg ju i Lisselby först. Precis. Och här ligger de själva, Jonas Mats och Ankarkrona. Och så får Djura hembygdsgård vara med på några scener här också. Den hade också byggts upp i början på 1930-talet. Och det finns ju fortfarande hembygdsföreningen där som har hand om den. Än återstår mycket att göra. Och här ser vi hur det fortfarande idag kan se ut. Här är filmer på 30-talet, men än idag finns det förfallna timmer, stugor eller byggnader ute i byarna. Konstigt nog, som inte folk tar hand om. Men den här finns kvar? Ja, däremot den här kärdalen som Per Johannes säger att den var övergiven på 30-talet. Den har varit i drift ganska sent och den har man tagit hand om. För det ligger i ljusborden och den här lilla kuren finns faktiskt fortfarande kvar. Där har vi en gammal korstolsida från kyrkan. Och de här är också kvar, skvalterna i Hälla. Och de tar vi hand om. Det är kulturförvaltningen som har hand om dem. Se till att de bevaras på rätt sätt. Liksom, ja. Ja, fräskården köpte man in. Det är ingen vanlig bondgård, va? Nej, det är en väldigt speciell bondgård här. Så här pampiga var väl inte... Nej. Kanske alla bondgårdar. Och så är två skvaltor som finns uppe i ljusbordarna. Gryskvarnen och Flitkvarnen som Jakob Gåvels såg till att rädda dit. Kyrkbåthusen i Rönnes. Det finns kyrkbåthus. Och just Rönnes kyrkbåthus är ju välbevarade. Hade dåvarande kommunisten där, Aril Karlén, på en vedstapel hittat några gamla rester. Aril Karlén, han var ju kommunister i Djura kapellförsamling men, och samtidigt drivande i hembygdsföreningen och han var ju också gjorde arkeologiska dokumentationer som vi ser här då i Orsand som grävdes ut just 1936. Ja. Den gamla stenåldern på platsen där. Ja, det är första gången man hittar grovkeramik i Dalarna. Alldeles riktigt. På den här platsen med det fina namnet Orsand. Ja. Och de här stammar ju då ungefär från 3000 år före vår tidräkning. Och man hittar ju också sälben i det här sammanhanget och alltså det fanns alltså sälar kvar i Siljan som en relikt från den gamla tiden efter istiden. Det här sammanfattar ju idén om hela filmen kan man säga. Och Nygårds far stod här på åkern i Tibble. Han blev filmad, han gick bort alldeles strax efter det här. Och här har vi Werner Jobs och Jobs Kari. Det är det unga släktet. Unga släktet, då. Ja, då. De gamla har sått, där får de unga skörda.